Hej och välkommen till Hummerkungens tipshörna. Nu är det ett nytt tips som jag har sett någonstans och som jag faktiskt provade. Och det var ju genialiskt. Ungefär som det här med kapsylen som jag visade på mjölkpaketet. Nu ligger Molly där och skrattar, tror jag. Men då har man jordgubbar. Det är ju väldigt, väldigt gott nu på midsommartid. Och så har man ett sugrör. Och så gör man bara helt enkelt så att man sätter i det. Nu kommer Mimmi också in i bilden och undrar vad händer. Och kolla. Titta vad fint. Och den kan man bara äta upp. Jag ska inte ha den. Så. Tar vi en ny för att visa. Kolla. Sugröret. I mitten nere. Och så rakt den här gången. Titta. Pang. Klart. Visst är det genialiskt. Och det är inte jag som har kommit på det. Det är någon helt annan. Men det går oerhört fort att göra rätt och bra. Och med det så önskar jag alla en riktigt glad midsommar. Och glad midsommar från oss alla. Ja, alltså man tar bara ett sugrör. Stoppar in det i botten på jordgubben. Och så trycker man till. Och ut kommer då den här lilla kvisten, eller vad man nu kallar den. Fräckt!